I de tidigare videorna har vi talat om hur staten sköter hälsovården, hur privata företag sköter hälsovården och erbjuder hälsovårdstjänster och också tredje sektorn. Vi ska inte glömma den viktigaste aktören här, det är du, det är jag, vi, individen. Jag ansvarar för min egen hälsa. Det är jag som ska se till att jag sköter min hälsa så att jag inte får folksjukdomar. Att jag inte får typ 2-diabetes, hjärt- och kärlsjukdomar. Att jag minskar på riskerna att insjukna i cancer. Att jag tar hand om mig själv. Det är egenvård. Till egenvården räknas ju förstås, och friskvården, så räknas ju att man vilar när man är sjuk. Man äter smärtlindrande egenvårdsmedicin när man är sjuk. Man rör på sig. Man sköter sin fysiska, psykiska och sociala hälsa. Det är klart. Och det är egenvård. Det är allas ansvar. Det är till och med nästan er plikt att göra. I nästa video berättar jag lite om plikter och dygder och allt sånt. Det är etik. Men jag ser det som en plikt att vårda, värna om sin egen hälsa. Samhället stöder ju förstås er egenvård genom promotativt arbete, till exempel genom att de planerar simhallar, motionsleder, skidspår håller de på vintern uppe. Det här är att stödja egenvården så att ni har möjlighet att sköta om er hälsa. Så promotativa arbete stöder egenvården som ni gör. Preventiva arbete, arbetsplatsläkaren väger er och säger att du lider lite av övervikt, att skulle du kunna nu tänka på hur du äter och hur du rör dig, och det kallas primärprevention, och det ger arbetsplatsläkaren åt er för att minska på risken att ni ska insjukna i en sjukdom, till exempel metabolt syndrom som vi har talat om tidigare. Så, egenvård finns det också mot så kallade kroniska sjukdomar, diabetes och astma. Och då har man en diabetesskötare som man har egenvårdsmötesträffar med då och då, som planerar och verkställer sedan, planerar och gör en plan alltså över arbete, men individen, alltså patienten som lider av diabetes, sköter vården helt själv. Så det kallas egenvård av kroniska sjukdomar och det görs i samarbete med den professionella. När ni går till läkaren, om ni undrar att hur vet läkaren direkt att vad man ska göra, då förstås har ju läkarna en diger och fin utbildning i Finland, men de har också en annan ytterst hjälpsam arbetsmetod, och det kallas praxis för medicinsk praxis, sån här god medicinsk praxis, käypä hoito suositus, som finns på nätet, som läkarna öppnar. Där de märker att ni har en viss sjukdom eller angina till exempel, så kommer det att stå i käypä hoito suositus exakt i vilken ordning man ger vilka mediciner, så att vården ska följa med det här god medicinsk praxis rekommendationen. Och där finns det alltså mål och metoder, och egenvårdsplan görs alltså för kroniska sjukdomar som då individen följer själv. Men ni ska veta att den här goda medicinska praxisrekommendationen styr läkarna när de skriver ut mediciner mot vissa sjukdomar. Då, när ni går in i ett apotek, så de här hyllorna som inte är bakom apoteksdisken, det är så kallade egenvårdshandelsmediciner, och de här egenvårdsläkemedlen får ni köpa helt fritt, men det finns ju begränsningar också på dem. Till exempel får ni ju inte hamstra åter hur många paket Burana som helst. Burana 400 säljs i egenvårdshyllan och Burana 800 säljs som receptmedicin. Det är samma ibuprofen, men det är olika styrka. Alltså den ena är egenvårdsläkemedel och den andra är recept, som ni behöver ett recept av en läkare. Skillnaderna. När ni köper egenvårdsläkemedel så kan ni göra det utan recept, medan receptbelagda kräver ju som namnet säger ett recept av en läkare. Användning. Vid tillfälliga och lindriga symptom, till exempel spänningshuvudvärk, så jag menar, då tar ni, eller vid feber till exempel, så tar ni tillfälligt lite värkmedicin och blir snabbare friska. Medan receptbelagda mediciner, då vårdar man sjukdomar som en läkare har diagnostiserat eller för uppföljning av en behandling, om den funkar eller inte.
Doseringen sker enligt bipacksedeln. Medan receptbelagda med läkemedel så skriver läkaren en tablett 3 gånger dagligen, en tablett 1 gång om dagen. Och det är ju sedan då i apoteket som apotekspersonalen måste dubbelkolla att denna det här preskribering är korrekt. För de har det slutliga ansvaret, de som ger ut medicinen, inte de som skrev det här. Så läkaren kan skriva totalt vad som helst och det kan vara livsfarligt, men det är apotekspersonalen som måste märka det här felet. Ett otroligt stort ansvar. Ersättning. Av egenvårdsläkemedel så får man ingen KELA-ersättning av FPA, medan receptbelagda läkemedel så får man ersättning beroende på vilket läkemedel det är, och det ska jag just visa åt er. Egenvårdsläkemedlen får man göra reklam i TV till exempel, medan receptbelagda mediciner får man inte göra reklam för i Finland. Det är mycket viktigt att man läser bipacksedeln noga, för där står möjliga biverkningar och kontraindikationer till exempel. Tillsammans med vilka läkemedel får man inte äta detta läkemedel. Om då läkaren av någon anledning har missat det, apotekspersonalen inte har frågat det, så är det nog ni som måste kolla att om ni äter en viss medicin så kan det stå att ni inte får äta den här andra medicinen parallellt för att de motverkar varandra eller kan förorsaka till och med allvarliga biverkningar. Eller så kan den andra medicinen ta bort den andras effekt. Läkemedelsförsäljningen har ju stigit, det här har vi talat om i hälsolära 1, vi har talat om medikaliseringen av samhället och det har stigit med till och med 30% de senaste 10 åren och det är värkmediciner som folk äter mer än vad de borde. Nu för tiden så äter man direkt när man får huvudvärk så tar man en värkmedicin istället för att försöka dricka först och se att är det vätskebrist som gör att man har huvudvärk. Nu kommer det viktiga. Det här är allmänbildning. Ni kan tycka att det här låter som en sån detalj föreläsning, men jag tycker att alla borde lite veta hur man får sådana här ersättningar från FPA när man köper mediciner. Och det kallas systemet för läkemedelsersättning. 2022 ser den ut så här. Alla vuxna, barn betalar 0 euro självrisk, vuxna betalar 50 euro initial självrisk. Och det gör ni ofta i januari, första gången ni tar ut nya medicinen så betalar ni 50 euro självrisk. Efter det här så är läkemedlen, beroende på hur viktiga de är för personens hälsa, så är de indelade i 3 kategorier. Grundersättning 40% betalar FPA av läkemedlet. Om det är en sån här allergimedicin till exempel som förbättrar patientens mående, men det är inte livsviktigt utan den dör inte patienten. Så det är 40%. Lägre specialersättning är viktigare mediciner som är sådana som behövs för patienten, och om inte patienten äter dem så kan den drabbas av en bloduttunnande medicinering, så utan den så kan det hända att personen får en blodpropptrombos, och då är det ju viktigt att man får en lite större ersättning, vilket sporrar människor att ta ut de här medicinerna. Det är 65% av läkemedlets pris. Sedan har vi cancermediciner och insulin, och de har 100% ersättning, och det betyder att efter den här självrisken på 50 så betalar du bara 4,50 per läkemedel per köp. Medicinerna kan kosta 10 000 euro men du betalar bara 4,50. Det är helt otroligt. Vi bor i ett land där alla har råd att bli sjuka. Jämför USA. Där har du inte råd att bli sjuk. Du måste ha en sån fundraising för att kunna betala för din cancermedicin. Och får du inte samlat in pengar från nätet av okända människor så kommer du att dö. Det är ju helt otroligt. I Finland så behöver ingen dö för vi har ett så här fantastiskt system. 4,50. Och om man inte har råd med den där 4,50 så betalar nog socialen den där 4,50 per läkemedel per köp. Och en ännu mera otrolig sak. Om läkemedlen kostar mer än 592,16 per år så betyder det att allt som går över 592 euro så betalar ni bara 2,50 på alla tre nivåer. Eller på de två första nivåerna. Sen betalar ni bara 2,50 per läkemedel per köp. Det är helt häpnadsväckande. Så vi har ett otroligt system i vårt land. Ni ska veta grundersättningen
Lägre specialersättningen och högre. Självrisken är alltid 50 euro för vuxna, 0 euro för barn. Och efter det här så får ni alltid de här procenterna bort beroende på vilket läkemedel ni har. Och det är HILA, alltså läkemedelsprisnämnden, som bestämmer ersättningssystemet och vilka läkemedel som ingår i grundnivån, lägre specialersättningsnivån och högre specialersättningsnivån. Skillnad, nu vet ni att det finns så här life-butiker och det finns en massa olika kosttillskottsbutiker, så här naturmedicinbutiker, och ni ska nog vara ytterst försiktiga, jag säger det från hjärta. Det är ytterst stor skillnad mellan medicin och kosttillskott. Ett kosttillskott övervakas inte av Fimea. Mediciner övervakas av Fimea. Så det finns inte egentligen mediciner som skulle kunna göra er dödligt sjuka, men det finns kosttillskott som kan göra er sjuk. Och de kan till och med dö där i värsta fall. Så Livsmedelsverket övervakar kosttillskotten, för det är inte mediciner, det ses som livsmedel. Och kosttillskott, den regel det finns, är att de får inte innehålla medicinska preparat. Man får inte påstå att de botar, lindrar eller förebygger sjukdomar. Man får skriva att de förebygger, de kan ge lindring vid lätt ångest till exempel, valerianaroten till exempel. Man kan säga att valeriana gör att insomningen blir långsammare, men man får inte påstå att den förebygger, botar eller lindrar en sjukdom. Mediciner har genomgått helt otroligt strikta bestämmelser och även undersökningar före de får börja säljas. Biverkningar, innehåll, dosering, forskning, hård forskning, kosttillskott, nada, ingenting. Man får sälja vad som helst. Kosttillskott övervakas inte lika noga och kan till och med förorsaka, vet ni vad, många människor som får höra av läkaren, de går på labbprov och så får de höra att deras lever är halvförstörd. Levern är förstörd. Och så börjar alla fundera, vad kan det vara för fel på människa? Så frågar läkaren, har du ätit något kosttillskott? Har du ätit grönt teextrakt som påstås göra att man magrar? Har du ätit stora mängder valeriana eller humleextrakt eller något annat för att få en bättre sömn? Där har du svar. De kan förstöra levern. De samlas i levern, de är förstörande, levertoxiska, så ni ska nog vara ytterst viktiga med det här. Och om man äter serotonin, läkemedel, till exempel alltså mot depression som ska höja lite på allmänna mående, eller jämna ut det kan man också säga, så om ni äter tryptofan preparat mot insomning och nervositet eller ångest, så kan de faktiskt göra att receptmedicinerna och de ihop blir farliga. Så var nu försiktiga. Egenvård av munhälsan. Munhälsan hör hit med och det är synd att jag bara har 2,5 minut på er, men här ska jag då visa en bild över en rund bakterie som växer i rad. Och det är den vanligaste infektionssjukdomen i världen och det är Streptococcus mutansbakterien, alltså kariesbildande bakterien som finns i våra munnar och sprider sig med till exempel att man delar skedar eller slickar från samma glass till exempel. Eller pussas. Om man småäter hela tiden så får de här bakterierna, Streptococcus mutans, näring konstant och det är 37 grader i munnen, mycket bra. När ni äter så sjunker pH och Streptococcus mutans älskar en lite sur pH under 7. Och då börjar ju de här kariesbakterierna bryta ner emaljen och kommer till sist ner ända till tandcementen. Limonader och energidrycker är ytterst dåliga. Inte bara det att limonader och energidrycker innehåller enorma mängder socker som är näring för Streptococcus mutans, men också så sänker de pH i munnen för de är sura. Och det leder till tanderosion och här ser ni tänder som har eroderats ner nästan ner till tandköttet på grund av för mycket drickande av kolsyrahaltiga drycker. Kolsyra, det är surt, syra. Man bör borsta tänderna 2 gånger per dag och också putsa tandmellanrummen från plack att inte bakterierna kommer åt att börja trivas där. Och nu är det sorgligt. Bara 1/3 av gymnasiestuderande och 50% av yrkesskolestuderande tvättar tänderna 2 gånger per dag. Och det här är chockerande lite. Och det kan leda till tandköttsinflammation. Tandköttet blir
rött, det börjar blöda när man tvättar tänderna och sen till sist så kan man lida av parodontit. Här har ni tandköttsinflammation, det kan sprida sig till hjärta det här också, det är mycket farligt. Här ser ni en människa vars tandkött har dragit sig tillbaka mot tandroten och den här människan lider av parodontit, alltså tillbakadraget tandkött och till sist så kommer tänderna att falla ut från munnen. Så ni ska nog veta nu lite om egenvården, att ni har ansvar för det, så ska ni absolut i provet kunna denna hur FPA ersätter läkemedel. Och så ska ni veta skillnaden mellan medicin och kosttillskott, och så ska ni kunna lite om tandvården. Tack!